Bloggaren Isabella Löwengrip har haft ett tufft år. Redan vid årsskiftet skrev hon om hur relationen till Odd Spångberg krisa. Och förra månaden gick paret ut offentligt och berättade att de beslutat sig för att skiljas. Och på sin blogg öppnar hon nu upp om de tuffa månaderna. Hon skriver bland annat att "Herregud, som jag har kämpat."